Vad betyder det att ha brorsan här då? Ja, det är jäkligt kul. Vi får inte umgås så mycket under säsongen och inte se varandra spela så mycket tyvärr. Så att, det är kul att han är här och får vara en liten del i det här. Han har betytt väldigt mycket för mig när jag växte upp och spelade hockey och genom hela livet. Så att, det är fantastiskt kul att han får vara. Hur mycket har ni kunnat sett på han spela egentligen med tanke på era individuella karriärer som ni har varit för sig då? Tyvärr så är det inte så mycket. Man försöker väl titta ibland på tv och på dator när det går, men inte så mycket som man vill. Men det är som det är. Man försöker ha så mycket kontakt som möjligt och stötta varandra så mycket man kan oavsett. Sen är det klart att man skulle vilja umgås mer och vara på plats mer och titta också och kunna stötta varandra på det sättet. Men det är svårt när det är som det är. Vad ni snackar om mest här inför match 5, de kvitterar ju senast förstås inför den här matchen. Vi måste spela vårt spel lite mer från start tycker jag. Det gjorde vi i tredje matchen. Vi kom ut och körde så som vi ville från start och satt ton på matchen tycker jag på ett annat sätt än vad vi gjorde i match 2 och 3. De fick väl lite matchen dit de ville i match 4. Fick de matchen dit de ville. Så att vi måste vara lite mer med från start tycker jag och sätta ton som vi gjorde i match 3. Har det inte varit så lite varannan match att ena laget har bestämt att nu ska vi spela på vårt sätt? Jo, det har väl blivit lite så. Vi är båda i final här av en anledning och man ska inte gå ut och tro att det här kommer bli lätt. De fick väl matchen dit de ville sist och det är de jäkligt bra på. Så att, nu är det vår tur att höja oss ett snäpp igen och se till att försöka få matchen dit vi vill. Du sa nyss att ni har er bästa hockey kvar. Det tror jag definitivt. Vi tycker inte vi har kommit upp i den nivån vi har varit riktigt tidigare här i finalen. Men det är ju lite så som sagt som de vill spela och göra det svårt för oss. Att vi har ett par nivåer till och vi behöver komma dit. De pratar ju mycket om sin forechecking och lyfter fram den ofta här. Vad kan ni göra för att försöka stäva den lite? Vi måste komma tillbaka i egen zon, alla fem som är på isen och hjälpas åt och försöka köpa lite tid åt våra backar som ska spela upp pucken och skapa tid hos oss själva. Och det gör vi genom att röra på fötterna lite mer och ha lite mer fart i spelet så brukar det gå lite smidigare för oss. Och det tycker jag att det gjorde i match 3 också, så att tillbaka till det här med.